Andreas är medium och jag är medial. Vi är dessutom ett kärlekspar. Vi reser till spännande hemsökta platser och övernattar där. Vad kommer vi uppleva? Kommer vi vara de samma när morgonen gryr? Nu gör jag det. Jag går bara in och ställer mig. Det står någon bakom gardinerna där uppe och liksom pratar i telefon och sådana saker. Men det är ingen hemma. Jag vet inte om ni ser, men det är helt knottrigt.